Hej Josefin. Harry Potter är temat på Josefins tårta. Hon har byggt den av magiska läroböcker och dekorerat med en ätbar sorteringshatt. Och den lilla karaktären Dobby. Man ser som att det är en riktig bok alltså. Nästan som man kan bara bläddra. Böckerna tog ju väldigt lång tid att göra. Jag blev jätteglad när de noterade att jag hade fått en fin finish på dem. Känner ju nästan igen den här tekniken lite från dagens utmaning. Ja, men nu testar jag en ny teknik som jag har lärt mig. Det är ju rätt att köra det på. Så tänker jag att det blir en bra effekt tycker jag. Josefins magiska tårta består av vanilj- och blåbärsbottnar med vit chokladmos och citronmos. Mm. Man känner citronens smak. Frisk och goda torrbottnar. Alltså, de är tunna och inte torra. Vågar man säga förtrollande gott? Det blir bra tycker jag. Tack så mycket. Tack.